Välkomna till vår nya dojo. Jag tänkte visa lite vad som finns här inne i lokalen. Maria, vad är det vi har här? Här har vi den klassiska ribbstolen. Två faktiskt till och med. Här kan man göra lite olika övningar. Men i och med att vi har de här accessoarerna här så kan man till exempel göra dips. Jag kan inte göra så jättemånga, men ungefär så här. Man kan göra chins. Den här ska vi försöka sätta upp lite högre upp, längre fram. Så nu får man med att göra såna här chins när man liksom har benen lite böjda så här. Sen, så den här brukar jag göra. Jag vet inte riktigt vilka muskler jag Ja, det är bra. Ja, efter Marias dramatiska uppvisning så ska vi se Emma här. Så vad hittar du på? Här kan vi köra på bollar. Okej, så här. Har vi till exempel tränat upp sig inför skidsäsongen. Röstet så här. Och så går lite arg. Då kan man bara... Och Anna, vad hittar du på? Jag leker med en balansbräda som man kan bara välja att stå på så här. Man kan också ta upp en boll kanske från marken. Vi kan försöka. Det är lite viktigt. Så. Och göra några snygga grejer med den. Så. Och sen kan man kanske göra armhävningar också. Kan prova i alla fall. Ja, men kolla. Det gick ju nästan. Ja, och min favoritövning, det är ju faktiskt att använda mattan som är inne. Det är en massa olika saker. Jag älskar att gå här nere. Man kan snurra runt och göra massa smaker. Man kan liksom jobba med smidighet och så vidare. Så kan man kaxa lite med sina kompisar och köra utan att ha balans. Om man knät in så kan man istället få det här att funka. Till exempel. Ja, i dojon är det inte bara träning man kan göra, man kan faktiskt vara lite kreativ också. Ha lite möten och så. Eller vad säger ni? Prata om viktiga saker som... Man ska prata tema på konferensen. Ja. Vi ska vara tema snygga. Tema snygga. Ja. Det var vårt huvudkriterium. Lite för enkelt med tycker jag i och för sig. Tema som ska vara snygga. Framtidens snygga. Ja, det krävs en helt annan definition på då, tänker man. Det var ett exempel på vad som kan avhandlas i dojo. Välkomna hit.